Tittarna rasar mot Robinson Fredrik, därför vill de att han lämnar programmet. Fel person åkte ut. Ännu ett öråd har passerat i Robinson. Nu uttrycker flera tittare sin besvikelse över resultatet. De tyckte nämligen att fel deltagare åkte ut då Fredrik Bolander fick stanna kvar på ön. Fredrik ska ut, skriver en tittare. Anders Lundin, 65, är nu tillbaka i tv-rutan för en ny säsong av tittarfavoriten Robinson. Många förändringar har gjorts inför den här säsongen. De har bland annat bytt inspelningsplats från Malaysia till Filippinerna och Anders har kommit tillbaka efter en säsong med Petra, Pam, Malm, 47. Men den stora förändringen som chockade tittarna och inte minst deltagarna var att lagen delades in efter kön. Deltagarna var först positivt inställda till indelningen, men efter 3 veckor har flera av dem tröttnat på sina lag och 2 av dem har även bytt sida. Karin Nilsson, 48, tillhör nu killaget medan Mark Bannon, 34, har gått över till tjejlaget. Pelle Flats spel bakom kulisserna. Tidigare hade endast tjejlaget Lag Nord varit på öråd, men under helgens program var det killarnas lag Syds tur att rösta ut en kamrat. Planen verkade klar. Rubel Jeddi, 32, Fredrik Bolander, 40, och Paul Schackonat, 30, hade fått flera på sin sida för att rösta ut Marcus Håkansson, 47. Men en hemlig immunitet fanns undan gömd i lägret och skulle det visa sig att Marcus hade hittat den kunde det påverka utfallet. Därför bestämde pakten sig att sprida ut sina röster mellan Marcus och Gustav Jakobsson, 27. Då såg Pelle Flad, 28, möjligheten att sära på den pakten och han gick runt till resten av lagkamraterna och berättade om sin briljanta plan, att de lägger alla sina röster på Paul. En chockad Paul fick då se sig bli utröstad i örådet och Fredrik och Rubel såg ut som 2 frågetecken efter att resultatet visade sig. Tittarna rasar efter örådet, ville att Robinson Fredrik skulle lämna. Men tittarna var besvikna över att det var just Paul, och inte Fredrik, som fick lämna. Fredrik har uttryckt fler kränkande kommentarer mot kvinnor under programmets gång och har fått utstå en hel del kritik från tittarna. Han har inte heller blivit mer omtyckt efter att ha lagt sig i 2 tävlingar, vilket både frustrerat lagkamrater och tittare. Av den anledningen har nu flera tagit sig till TV4:s Facebook för att uttrycka sin ilska mot utfallet i örådet. Ut med Fredrik. Vem tror han att han är? Fy fan, skriver en tittare. Nej, fel person åkte ut. Fredrik ska ut. Tur det inte gick som de ville idag. Tycker de skulle röstat på Fredrik. Fick rätt person lämna? Ansikte som tänker kommentera.